Hej och varmt välkomna till provköket. Idag är jag ju inte själv här, utan idag har jag, får jag säga, legendaren Erik Lallerstedt med mig. Ja, det är ju, så är det du känner för. Ja, då blir det lite så. Välkommen till Uppsala. Tack, trevligt att vara här. Allt bra? Ja, absolut. Du ska ju göra bearnaisesås här idag, va? Yes. Denna klassiker. Men det känns fel att inte börja i liksom rätt ända. Du menar direkt i burken? Ja. Men man får inte säga så. Nej, men hur kommer det sig liksom att du började med mat en gång i tiden? För det är ju ett par år sedan. Ja, det är av en olyckshändelse. Jaha. Ja. Nej, det var inget medvetet sökande till det, kan jag säga. Det blev ju så. Jag flyttade ju hemifrån väldigt tidigt. Jag drog till staterna. Jag inte ens en gång var myndig. Menar du det? Ja, jag menar det. Alltså, vad pratar vi då? 17, 18? Ja, ungefär så. Så att man fick ju ta vara på sig själv. Vad gjorde du i USA då? Så, ja, jag började ju som hästskötare på en country club på Lord's Valley. Och det var för att jag, eftersom jag inte var myndig, så var jag tvungen att ha målsmans dels då godkännande. Och sen var jag tvungen att ha ett jobb. Ja. Och det fick jag på den här country clubben. Och hästarna hade de hade foxhands var 14:e dag. Ja. Amerikanerna var utstyrda till tänderna i rött och vitt, bruna och svarta stövlar och allt det där. Och jag var reven var ju förbjuden i Poconos, så man fick inte ha någon rev. Aha. Men då hade vi en strumpa som man blötte i dragonvinäger. Det gjorde man inte. Nej. Utan det luktade. Så bandade jag det på sadeln. Och sen var det full kareta. Sen så de utklädda jänkarna efter då. Du skämtar? Så det var liksom, ja, de hade rävjakt utan räv? Ja, alltså räven var förbjuden i den staten. Men maten då? När kom den in i bilden? Det dröjde. För att... Jag jobbade ju där ett drygt år. USA låg i krig i Vietnam på den tiden. Det är 64, 63, 64. Och eftersom jag hade emigrerat var jag tvungen att registrera för armén. Vilket jag också gjorde. Och jag tyckte, ja, men det var inget så konstigt med det. Komma från Drottningholm där det fanns lamm och söta fåglar och allt sånt där till New York var ju häftigt. Mm. Men... jag är inte lika säker på att jag tycker att det var så gulligt i Vietnam. Nej. Jag fick aldrig se det där, men jag fick se de som kom därifrån som inte hade dött. Mm. Det var inte roligt. Nej, de tog med sig mardrömmarna hem. Ja, det gjorde de. Mm. Det var en rysare faktiskt. Mm. Men nu, när kom du tillbaka till Sverige? 65 eller någonting. Okej. Okay. Vad hände då? Ja, då var jag färdig med USA. Nej, sen efter det, jag visste inte vad jag ville bli. Så att jag hade muckat då från lumpen. Så jag tittade efter jobb i tidningen och så Bernina symaskinsförsäljare, ja, för inte. Så jag tänkte, ja. Och så min storebror Lars, han sa, tyckte jag var en idiot. Så det hade han kanske rätt i. Hur som helst så sa han, nu har jag jobbat ett år på Volvo, förstår jag. Varför söker du lite Hasselbacken? Ja, men de har ju börjat. Ja, men Hasselbratt, en vän till min pappa. Han är inblandad i det där. De har inte varit på så länge. Okej, så jag cyklade dit då. Och kom in. Och vi pratar Hasselbacken på Djurgården här. Hasselbacken på Djurgården. Så Gärdas. Fisk och kräftande. Ja. Ja, det var höjdan. Ja, det var det. Ja, det var det. Berätta för någon som inte var där och handlade. Ja, då hade jag och en skolkamrat faktiskt från Hasselbacken. Vi hade delat på en restaurang och driften. Som låg på där Rysch ligger ungefär. Och då så i alla fall så efter lunchen i fredag så kommer det in en gäst och säger så här med att Åke Fredriksson som har Gerda Johansson fisk- och kräfthandel tänker sälja. Och han var en härlig spelvink i fel. Det var en rolig, härlig, glad, generös fiskhandlare. Och att han skulle sälja. Jaha, så. Då sa jag till Urban, då, min arbetskamrat. Jag springer upp och frågar vad man ska ha. Ja, så upp till, ja, med förklädd upp till Östermalmshallen och så tog tag i Åke då. Och sökte, är det sant att du ska sälja, att du vill sälja? Ja, sa han, det stämmer. Men fick ni då var ju butiken här? Ja, det var den. Och det tog årsskiftet där det nu var, 72, 73, jag kommer inte exakt ihåg.
Och då var det laget efter nyårsafton. Och det var en halv hummer, några torsksvansar, nejonögon som ingen jävel äter. Ja, men som vi har ätit och gjort, testat nu uppe i Kurkio. Men jag tror många förknippar ju dig väldigt mycket med såser, såklart va? Vi kommer in på det. Ja, vi ska komma in på det också. Men jag menar, var det var där, om jag har förstått hela historien rätt, så var det där du började göra såser för att sälja i butiken. Ja, och det gjorde vi efter en mat- och bilresa till London. Bland annat med fotografen Janke Almgren. Han var ju lika tokig som du, nästan. Nej, förlåt. Och en massa annonsbyrå människor och hade hur kul som helst. Och sen så när vi åkte båt över så var vi på Fortnum Mason. Och då så sa man alltid att jag menar, engelsmän kan ingenting om mat och så vidare. Och så vidare. De kunde säkert mycket mer än vi, bara att vi pratade mest om vårat. Hur som helst, då såg jag fint de förpackade all mat. Så på färjan hem, efter något smörgåsbord med bland annat Janko då och Anders Olsson. Helvete, vi måste göra någonting åt det här. Och den historien är ganska lång. Ja. Jag tänker, vi ska ju göra lite bearnaisesås också idag. Mm. För det är ju, för mig så är det någonstans liksom såsernas sås. Man har ätit den som man var barn. Mm, har det, men jag menar, bearnaisesås, har vi alltid ätit det här i landet, eller? Ja, jag tror att Tore var väl den som gjorde den synlig på Össö, tror jag, vet man, på sin tid. Och då fanns det, det var väl ungefär som Skagen, det fanns på hans ställen. Och, ja, det kom ju, freden hade vi, ja, det var vedertagen, det var den. Det var inte så många som nu som hade den. Nej. Vad gör en bra bearnaisesås då? Vad den gör? Nej, men alltså, vad är en bra bearnaisesås för dig? Vi måste ha tydlig liksom, dragon, tydlig syra. Ja, bra fett, alltså smör och lagom varje. Inte för mycket lök, etc. Just det. Jag tänker, ska vi smälta lite smör? För det är väl någonstans grunden. Det känns som att vi saknar ägg. Visst behöver vi lite ägg, va? Ja, ska vi göra en del? Jag tänker ju så här. För många som har inte ätit på gondolen. Eller skynda sig, snart sänger vi. Ja, ja, tillfälligt va? Ja, tillfälligt. Mm. Viktigt att poängtera i det här. Ja, verkligen. För där tror jag att det har varit en del rykten om att det är liksom, ni är på gång därifrån för gott. Och det, så är det ju inte. Utan det är väl under ombyggnadstiden. Ja, det är det. Så vi är öppet året ut och sen så stänger vi ett år eller ett halvt. Men du, det är ju många som förknippar dig med såserna i butik. Ja. Vad är det liksom en följd av Gärdas? Det börjar ju där. Ja. Absolut. Men sen ska tilläggas, på den tiden lärde jag känna Leif och Christer, så Leif Mannerström och Christer Svantesson. Ja. Och när jag gick i mina tankar om att börja bli såsfabrikör, så var jag väldigt inspirerad av deras sätt att jobba och verka och som personer. Så vi har många år med hur mycket arbete, skratt, mat, vin som helst som med få. Ja. Så vi har väl känt varandra sedan 40. Framförallt jag och Leif. Träffas ni fortfarande? Vi kan ses ikväll. Jaså, det är så. Ja, det är invigning av Östermalmshallen ikväll. Ja. Om jag hinner hacka färdigt just det. Får man smaka? På vadå? Som en sås. Du måste berätta någonting. För grejen är så här, ibland när man pratar om såser som är gjorda i fabrik kontra såser som är gjorda hemma. Mm. Det vanligaste när folk säger, om de tittar på en bearnaisesås som man köper i butiken, är att det inte är smör i. Nej, det stämmer. Ja. Det stämmer. Och det är ju så här, det är ju den enklaste förklaringen i världen. Det är ju för att om du ställer in smör i kylen så stelnar det. Och ingen vill ju ha en hård bearnaisesås. Nej. Men det här är ju en romsås. Mm. Så är den då majonnäsbaserad? Ja, men det kan du ju säga att den här bean är äggbaserad, den också. Ja. Det här, du har öppnat den här och provsmakat den här innan. Mm. Vad skulle du servera en sån här till då? Allt som är fisk och skaldjur, kalv, kyckling. Den har lika brett användningsområde som bean har. Mm. Mm. Skulle du servera bearnaisesåsen till en fisk också? Ja, lätt som en plätt. Jag tar den här. Grillad pigvård till exempel. Allt, men det finns inga begränsningar annat än vad man själv tycker om. För grejen var så att när jag pluggade, då brukade jag lyxa till det med bearnaisesås och snabbmakaroner. Ja. Det tyckte jag var gott. Då var det liksom, det var bra. Ja.
Makaroner är gott och bea är gott. Ja, så tillsammans blir det också jättesmarrigt. Ja. Den här romsåsen är också väldigt god, men jag skulle nog kanske inte ha den till pasta. Mm. Jag skulle inte ha bea till pasta heller. Men det är lite roligt, för att jag tror att vi köper såser idag och så har vi det. Det är lätt att köpa bearnaise till grillat. Det är ju logiskt, va? Ja, och sen börjar man testa så här, ja men okej, jag har kanske inte testat bearnaise så mycket till fisk. Låt mig göra det, vi köper lite piggvar här på Hamburgs och så, inte idag då, men och så ska vi testa det någon gång. Det är en bra idé. Men liksom, är vi för snäva i vårt sätt att använda såser? Det tror jag, det tror jag. Och sen vad det gäller bingan, den ett av, i begynnelsens tid så körde man ju den till grillad piggvar. Ja. Men om det kanske var choronden, choronden är en tomatiserad bea. Ja. Som alltså innebär att du tillsätter tomatpuré då till? Ja, eller tomatketchup. Ja. Eller puré, vilket som. Mm. Hur starkt du vill ha det. Åh. Sen vet ju jag att den här äpplecurrysåsen. Ja. Där har du en bra story. För den här, för mig så, jag är ju uppväxt på 80-talet, jag är 70-talist. Så för mig var ju liksom äpplecurry, det var ju någonting vi alltid åt. Eller det stötte man ju på. Mm. Mm. Det där är embryot till vad jag kallar väl hissrätt. Hissrätt? Hissrätt, ja. Och med det menas med Eriks gamla stan, den var ju 1, 2, 3 plan. Ja. Så var det hiss emellan. Ja. I hissen fick man bara i fred som regel. Ja. Och så var det om jag stod nere i köket eller i matsalen och någon hade en fråga. Mm. I hissen fick man vara fri att tänka. Och då kom jag att tänka på, för då skulle vi ha kungen och drottningen med ett större sällskap, jag tror 10-12 personer. Var det då de skulle på Pavarotti? Just det. Mm. Pavan. det skulle, och då kom den här fram. Ja. Men hur serverade du den här då? Det, som du tänker, som en beurre blanc, en vin blanc. Fast så ett vitvinssås kropp. Oh. Så du får en väldigt fin umami på den. Och därför är den hissrätt. Men du, ska vi ta och smälta smör, va? Ja, gör det. Ja, hur mycket behöver du, tror jag? Ska vi göra på 250 gram? Ja, gör på hälften. Ja. Har du lite olja? Ja visst, rapsolja. Det går bra. Ja. Då finner fisken. Då har vi lite rapsolja här. Vad vill du ha någonstans? Där är den. I den här? Där vi ska göra reduktionen. Ja, ja. Säg stopp. Tack. Jag tror det räcker. Perfekt. Du kör lite fett först tillsammans med löken då. Löken och persiljan. Ja. Och sen det här då, för den som undrar, det här är dragonblad som har legat i vinäger. Mm, och det går att köpa i butiken också. Så. Ja, absolut. Hur ser du när du, liksom, när du är nöjd med värmen? Ja, det blir lite blont här. Du vill nästan få smöret att bli lite brynt. Ja, men det... Lök, persilja, dragonblad. Mm. Och här har du lite rena skedar sen om du vill röra. Vill du ha en sån där? Tack. Så släng. Ja, men jag har en släng. Ja, det hade du. Ja. Det är ju snyggt. Det var ju... det är bra. Förse sig. Du, har du lite färska dragonblad i det där också, eller? Ja. Ja. Jag tog det. Ja, visst. Ja, där bortifrån. Ja. Ja. Mm. Håller värmen på. Och hur länge vill man att det här ska gå nu då? Tills det blir... Det kan stå ett tag, men nu skulle jag vilja börja vispa äggen. Ja visst. Vill du göra det i den här då? Ja, tack. Mm. Då har vi 3 äggulor här i. Mm. Sådär. Vill du ha en liten ballongvisp? Ballong är perfekt. Ja, du skriker på mig vad jag ska hämta. Och när jag säger skriker så menar jag ber snällt. Ja. Ja. Varsågod. Tack. Sådär. Vad är det här för någonting? Det är sherryvinäger. Har vi bara dutt av? Dutt. Vill du ha någon värme på äggen, eller? Ja. Och så har du ju lite vatten där i också. Det är lite för mycket, men det är inte hela där. Så där, du kan dra den åt sidan. Dra den här åt sidan? Ja, tack. Ja. Den här varm nu när.
Hur varm är den? Nian. Så vill du ha den på 50% ungefär, eller? Tycker att den känns för varm? Nej, inte ännu. Nej. De tänker på skånska Nisse som köks i på freden. Ja. Och han drack inte bara lättöd. Lite röd om näsa. Han hade 300 recept i huvudet. Och du, smöret? Börjar det se bra ut? De kan vila. Ja, för du vill nu att det här vita som är här i ska sjunka ner till botten då, eller? Ja. Du, nu börjar det se bra ut då. Ja. Ska du ha på smör nu? Nej. Nej. Vi får vila först. Ja. Nu ska vi se, vad vi har reduktionen. Där har vi den. Ja. Ska vi ha i det? I. Mm. Vill du ha i alltihopa? Nej. Nej. Man gör det lite. Nu får du med kryddor alltihopa där i. Ja, det är bra. Det är för smakar något. Ja, visst. Ja, men du, titta. Jag bara gör sådär. Sluta med pipa så mycket. Kolla, kolla, kolla. Ja, du fick den riktigt fast och fin på direkten. Vill du ha en liten trasa under? Ja, eller? Tack. Gärna. Ja. Ställer vi in där. Tack. Så. Tre ägg, någon matsked vinäger, ett par matskedar vatten. Vill du att jag droppar i smöret, eller? Ja, det går bra. Ja, men jag ställer mig på den här sidan då. Blir det bra? Ja. Och nu vill du inte ha med det här som lägger sig i botten? Nej, inte så mycket. Nej. Mera? Mm. Mer? Ja. Yeah. Om du blir för tjock nu då, då har du i lite vatten. Eller lite vätska. Nu ja. Räcker det säkert. Ja. Ja, men titta. Får man smaka? Mm. Men du måste smaksätta den. Ja, och hur gör vi? Jag vill ha i då? Peppar och salt. Mm. Vitpeppar. Salt. Så här har du salt. Tack. Och sen om du vill ha citronskal. Jag tror det, men inte ännu. Nej. För vi inte vänner än. De här såsen och vi. Dragonvinägen var det. Där har vi bladen. Om jag behöver vara lite vätska. Ja, men du. Skärvinäger. Vad gjorde du av den andra? Säg stopp. Tack. Jag gör så här. Ja. Ja, men alltså. Om du ska smaka mer av något så har vi i det. Nej, om jag vill att du ska smaka mer av någonting. Nej, men det är ju så gott. Man blir ju nästan arg. Nu börjar den prata samma språk. Är det så? Jag tror det. Okej, nu måste vi prova. Det här är ju... Det är gott. Den är otroligt vad god den är. Mm. Dra på trissan. Vad kul. Nej, men alltså jag blir ju... Nej, den är helt fantastisk. Är vi klara med det här? Om du vill det. Alltså. Men jag kan ta disken sen. Ja. Får vi prova den här också och jämföra? Det är ju hopplöst. Man ska inte jämföra en nyslagen BM. Men den här, det kanske jag sa tidigare. Man kan ha i lite skirat eller brynt smör i den och värma den med det. Mm. Så får den... För att... De här är ju gjorda för att det ska passa de flesta. Ja. Men vill man, tycker man, är man förtjust i rosa peppar eller vad det nu kan vara, men peta i det bara. Mm. Men det här är en bra bas liksom, ja, för att kunna laborera vidare med. Nu passar inte kött och fisk, va? Men om du skulle ha med som brynsmör eller lite mer örter, mer persilja, mer dragon. Mm. Brynsmör är faktiskt rätt gott där, för det får en nötighet. Mm. Det blir som en kola. Mm. Tusen tack för att du kunde komma hit. Det var supertrevligt att ha dig här. Ja. Härligt år här. På tiden att du kom till Uppsala. Jag visst var det. Jag har faktiskt gjort gästbruk på Förlustret för många år sedan och på Grisen också för den delen. Ja, just det. Så det är så. Ja, jag är så pass gammal så jag kommer ihåg Grisen. Bra ställe. Jag är så pass gammal så jag har glömt Grisen. Jag gör så här att jag lägger lite bra matnyttiga länkar
dels förstås ingredienserna som vi hade när vi gjorde bearnaisen, men också länkar till de här olika såserna i beskrivningen här under. Och har ni några frågor kring det här som vi har gjort idag, skriv jättegärna en kommentar. Och ja, det är väl ungefär så. Om du tycker det här var kul, vill se mer såssnack, så tryck jättegärna på like. Om du inte redan prenumererat så gör det, för jag är snart tillbaka med en ny video. Ha det gott!